Hej allesammans och välkomna till Fråga Strula. Jag kommer nu svara på alla era frågor, så nu kör vi! Nej, tycker du? Okej. Okay. Rulla kameran. Ja. Okej, okay, bra. Hej allesammans och välkomna till Fråga Strula. Jag kommer nu svara på alla era frågor, så nu kör vi! Okej. Okay. Ja, men alltså det roligaste med att vara skådis, alltså det är för det första alla människor man träffar. Alltså det är som ett, alltså det är som en skola utanför skolan. Och sen är det nog också att man gör så mycket saker som man inte, jag kan bara tänka på det. Att man gör så mycket saker. Från mitt håll ser det ut som att min mun är så här stor också. Alltså det är när man behöver spela in saker som man är så här obekväm med att spela in. Alltså så här, saker som man kanske, alltså som in, alltså det är ju en sak att göra saker som man inte gör i vanliga fall. Som man inte gör i vanliga fall. Men vissa saker kan vara lite så här jobbigt. Alltså så här, att spela in känsliga scener. Och så kan det vara, alltså det var det svåraste. Ja. Och det svåraste kan också vara ibland när man spelar in så här sent på kvällen och så får man så här skrattattacker hela tiden. Och så, alltså det tar aldrig slut, så blir man klar jättesent. Det tycker jag är lite jobbigt. Jag började ju jobbigt för att jag satte upp en lapp på min skola så att man kunde söka till en ny serie på SVT. Så då sökte jag till jobbigt och sen när jag blev för gammal för jobbigt så skulle de göra en ny serie om högstadie som blev en liten spin-off på mig och Ellas karaktär. Så det är så. Mm. Ja. Så när lappen, när du såg lappen så bara... Då visste jag, tänk om jag hade sett den lappen och vetat allt som skulle hända efter lappen. Helt sjukt. Klart som en sån berättelse. Ja. Uh-huh. Storyn efter lappen. Storyn efter lappen. Det är ju typ så. Ja. Storyn efter lappen. Ny spin-off. Ny spin-off. Storyn efter lappen. Ella och Nadja. Nu är det dags för 10 snabba med Nadja. Jag. Nu kör vi. Nu kör vi. Woho! Vart till skolan? Nej. 4 på morgon. Gjorde du det? Lejon. Skrattig, fnissig. Första gången jag spelade in jobbigt. Första dagen. Jag kommer faktiskt ihåg den här jättetydligt. Jag kommer ihåg att det var första gången, eller jag och Maja kände varandra lite innan. Vi gick i varandras parallellklasser. Ted hade vi aldrig träffat förut, men det blev som att vi blev typ ett gäng på en gång. För jag tror att våra karaktärer liksom var ett gäng. Men jag kommer ihåg att jag var så nervös. Alltså jag var jätte nervös. Jag kommer ihåg att jag borstade tänderna typ så här 10 gånger eller någonting. Nej. Alltså ibland blir det ju det. Men alltså det brukar ofta bli så här stelt så att man lyckas skratta bort det. Men det är ju mest för att alltså själva scenen är stel och vi får inte heller då slänga in typ så här bara oj vad stelt det blev, utan vi får ju bara köra på. Men en sak som kan vara stel att spela in är när man har en så här kramscen och sen så kramas man mellan tagningen också för att man inte riktigt kan så här släppa, för att man inte riktigt får flytta på, så står man där och bara ja, så blir det så här jätteonaturligt. Ja, det tycker jag kan vara lite stelt. Alltså jag gör så här, att jag läser manuset typ, alltså först direkt när vi får det. Också innan så pratar vi mycket om handlingen och allt som händer. Sen så direkt när vi får manusen brukar jag läsa igenom alla manus också för att bara veta allt som händer. Sen typ 2 dagar innan så bara läser jag igenom det lite där blurrigt 10 gånger. Sen på vägen innan till inspelningen, då läser jag igenom det. Och sen när jag är på inspelningen så brukar jag bara kunna det. Det funkar. Proffs. Ja. Humble brag. Brukar bara kunna sådär. Nu vill jag ju klippa in så här bloopers från när du inte kan. Nej, aldrig. Tack allesammans för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att vi ses i nästa video. Puss, ha det så bra.
Men så gör jag alltid så här också. Hej då, puss på. Vänta.